Lindström. Trampar på. Skickar. Oj! Lindström skickar den rätt upp i vänstra krysset bakom Edman. Ja, det var lite... Den kom var lite oväntat där faktiskt. Bra aktion utav Lindström. Gör sin första gubbe väldigt snyggt. Sen är det väl kanske ett skott som vid första anblicket Edman kanske ska ha. Vi ska se. Ja, det är ett litet oväntat skott tror jag. Ja. Klipp in i teckningen, skickar in ett skott. Väldigt, väldigt fint skott. Ja, den såg de inte själva att den gick in i mål. Ett väldigt välplacerat skott. Ja, det var ju nummer 63, Ludvig Karlsson, som skickar in ett skott på chans. Han ser inte själv att den går in, men den tar stolpe in. Ser det ut som. Fint skott av Ludvig Karlsson där. Molin. Bavi. Ingen vidare pucktempo än. Fint, fint av Galbavi över till Strömgren där. Jättefint. Mycket fint hockeymål. Det är inte lätt för Krif där att stå emot den fina passningen. Nej, Krif är tre försvarare mot fyra. De måste släppa någon gubbe. Och Nybo gör det väldigt, väldigt bra i den situationen.